Okej, för att prata lite snabbt vad som har hänt off-cam. Stamset och hans gäng kom hit till våran bas för att berätta att han vill bygga en rail till vårat ställe. Men i så sätt vad vi kommer göra nu är att vi kommer gräva en tunnel som där railen kommer gå igenom helt enkelt. Tillbaka till videon nu. Skulle inte vi fixa trä? Server? Ja, just det. Skulle inte vi fixa trä? Men det här är team effort. Det var ingen som egentligen skulle gräva en tunnel. Eller jag fixat trä är väl team effort också, I guess, för att det var ju liksom ert ansvar. Jag ser inget. Hur lång är den? Vi är snart under mitt ställe. Under? Ja, ditt är högt upp. Då får du en underground station. Fan, vad cool. Nej, jäklar, det skulle vara. Jävlar. High tech. Ja, folk är lite ivriga nu, så de gräver liksom precis som man brukar gräva i smöret. Det här är ju isen här. Jag ser gräs. Ja, oh, här är utomhus. Kom ut! Let's go! Du, nu har vi nog slått rekord längsta tågtunneln. Ja, här blir en jobbig tågräls. Jaha. Okej, då kör vi tågräls. Nu har den klar den här branta backen. Hur steep? Hur steep? Hur steep? Oj, jag var fast! Det där vet jag inte riktigt. Okej, jag fattar här nu. Det här var teknologi jag själv inte använt. Det här är en rollercoaster. Alltså, ja. Frakttåg åker med den här sprängs direkt. Har du en till räls här? Jag vet inte riktigt säkerheten på den här. Alltså, Grejen var att jag fattade en grej nu. Att du kan göra 45 graders vinklar. Och du kan landa på en 45 graders vinkel. Så länge vi landar i en 45 graders vinkel här någonstans. Det blir Liseberg på väg till jobbet liksom. Ja, det är det det kommer bli. Nej. Så kolla här. Vi kan köra typ här. Nej. Och då når vi hela vägen ner. Varför är det inte too steep? What the heck? Vi kommer dö, Robin. Ja, vi kommer dö. Ta det lugnt, hallå. Vi har bara investerat våra liv i detta. Det är bokstavligen 45-gradig backe ner. Kolla på den där vinkeln. Okej, vi får lägga lite grejer här så ser i alla fall ut så de håller uppe sig. Alltså, kommer tåget att ha kraft att orka upp för den här backen så? Jag vet inte. Fan, alltså. Ja, du bygger ett tåg instant, bara för sak. Så, någon kör. Okej, jag kan köra. Då kör vi. Okej, vänta, jag ska bara approacha station först. Då kör vi med bara, let's go! Vad fan gör de då? Okej, kan vi komma upp igen? Det där ser segt ut. Men det går! Hur hade det sett ut med ett långt tåg? Ja, exakt. Okej, då får alla hoppa av och så får vi sätta på de andra personerna så andra får åka. Det är redan en åkattraktion detta. Okej, då kör vi. Let's go! Wow. Nästan minifritt fall. Ja, det är skitkul ju. Fan, vi kommer åka hit ofta. Bara, så, vill jag åka den per dag bara. Så varenda gång jag och Robin ska åka tåg då, så, och Ville Olof, så måste vi åka fast där Bördalbanan. Men du verkar ha kommit ganska långt i tågbranschen. Ska vi inte typ göra en värsta stor så här, alltså depot typ hos dig med flera spår och grejer? Så kan det vara liksom stället där man bygger sina tåg liksom. Det är en hel verkstad liksom. Man kan ju bygga så här förråd i berget med tåg. Ja, exakt. Så vill någon bygga tåg så är det så här, man går till dig och så är du liksom den mekanik som håller i tågen liksom. Jag har också en fabrik, för du vet de här Sturdy Sheets. Ja. Jag har typ 10-11 stackar sådana. Oh my god, vad fan, de är ju asstörande att göra de här. Ja, men jag typ
ett jätteenkelt sätt att skaffa obsidian. Så att jag har fabriken nedre för det. Det är skitbra. Ja. Men jag tänker typ om man ska designa tåget också, då kanske man får höja något steg till upp, antar jag. Ja, exakt. I framtiden så lär vi nog behöva höja lite i tak kanske. Fast däremot, nu är det ändå ganska okej om att vi har en dubbelläcka. Åh, hjälp! Vad i... Okej. Vad hände? Jag flög flera hundra meter. Du kan inte stoppa ett tåg. Ja, jag är galen. Jag står och svårare än ett tåg. Jag har dåliga erfarenheter. 1 av 5. 1 av 5. Vi måste sätta ut varningsskylt. Jag står inte på spåret. Det känns ju lite som common sense att det inte står på spåret. Nej. Men det här är skitbra. Då fortsätter vi på spåret. Vart är nästa berg-dalbanehinder? Ska vi köra en corkscrew nästa eller? Så att man åker ner för den här och sen bara åker bara en så här halv loop runt om. Liksom. Varför inte bara köra en hel loop också som måste Sonic the Hedgehog också? Här kommer det dock bli väldigt gruppigt. Och kolla, vi gör en sån här fin. Oh my god. Okej, här kanske vi ska ha en drawbridge typ. Eller ska vi göra det jävligt? Vi gör det guppigt, vad fan, det blir kul. Okej, det här är ju... Nej. Oh, men tänk hur kul det blir. Du får ju tänka på liksom rolighetsfaktorn i detta också. Det handlar inte bara om liksom... Du jobbar på SJ och bara, men tänk vad kul det blir. Tänk vad kul det är att ha kontrollanter på tåg alltså. Okej. På något sätt känns det som att jag inte skulle vara ledare, vet du. Man ska dö. Men tänk vad kul. Jag tänkte. Ja. Vad kul det kommer bli. Okej, jag kör. Let's go. Yeah. Wee. Vänta, vi vände tåget. Det ser så cursed ut. Ja, vi kör faktiskt på curse. Vi kommer i mål! Du dog ingen där. Det var skitkul, hallå! Ja! Det var asroligt! Krafta, du måste testa det. Speciellt med så här frakttåg med typ 8 vagnar liksom. Ja, precis. Det kommer vara asnice. Tänk G-kraften på sista vagnen som bara snärtar, du vet. Jaha, då fortsätter vi. Vad fan, är ni lata, eller? Nej, vem är lat här egentligen? Det kommer dö. Okej, ska vi gå tillbaka till det vi gjorde? Ja, visst. Jag ska bara kolla en grej. Men vad tyckte du om att ha fabriken här borta? Men det går bra. Jo, det blir bra. Vi får säkert behöva fixa lite med dirt och skit, men det... Mm, precis. Plana ut det lite. Ja, exakt. Vad sikt också, jag... Jag hade inte något minne på datorn, så jag tänkte att men jag kommer nog inte spela in mer idag för att det kanske inte händer så mycket intressant. Mm. Och så tänkte jag att det här skulle egentligen spelas in, så jag fick inte typ halva inspelat. Ja, det är ju synd. Ja. Det är en grej som jag har velat testa ett tag nu. Med gearboxes. Ja, exakt. Då kan man byta håll. Mm. Har du någon gearbox? Jag tror jag fick från grejerna. Ja, just det. Jag tror till och med jag har den. Ja. Kolla du först. Alltså, jag måste snart börja mina diamonds. Du kan få mig om du vill. Jag har lite. Ja, visst. Så länge jag bara kan göra... Vad vill du ha? Jag bara göra till en pickaxe och en spade. Och sen så om vi kan på något sätt... Gör en enchantment table och sånt också. Ja, det har jag till. Okej. Okay. Ska se.
Oj. Ja, precis. Det blir det blocket. Och så drar man bara här antar jag. Ja. Nej, den fastnade ändå. Det är som... Alltså, jag tror det är att vi behöver... Alltså, mer totalt sett. Typ, de här är ju bara två stycken i bredd, liksom. Ja. Jag skulle tro att skulle vi göra den typ till 6 eller något sånt. Aha, okej. Okay. Så hade den varit tillräckligt eller något. Mm. Ja, det blir lite svårt från... Som att vi har jul här och jul precis här också. Precis. Så det... Ja, det är nog dags att börja bygga fina byggnader och göra allting liksom på riktigt nu. Ja, men vi behöver ju tegeln för att göra... Ja, alltså vi kan ju även ta andra block också om det blir för jobbigt. Men... Varför är det så att fabrik heter det? Fabrik ser väl mest ut som tegel, antar jag. Ja, där då, Marcus. Ja. Jag antar att vi bara behöver mer power. Hallå, hallå. Hallå. Nu ska ni hänga med oss. Okej. Okay. Vi har byggt klart rälsen och nu ska vi testa åkaren i vår nya contraption som vi kallar tåg. Okej. Okay. Vi såg att du dog nyss. Ja, det där var faktiskt en misskalkulation på station, inte... Det var in. Ja, det var långt in. Okej. Ja, sätt er ner, ni kommer få en åktur av ert liv, alltså. Så många vi... Nu åker vi med världen. Och brantaste backen i historien kommer här. Vad är det med den där? Wow! Jävla skrapa lacken, alltså. Wow! Då hörs oss inte säkert. Ja, vadå inte säkert? Det är helt säkert. Wow! Oh, där var snabb. Wow! Vad händer, hallå? Det är skitbra. Okej, peka finger mot vilket dig nu. Peka finger mot dem. Han springer där, kolla på dem. Åh nej, vad är det här nu? Åh jävla flumride. Det var den bästa delen. Försöker du dränka oss eller vad är det? Ah, nej. Ni kanske var törstiga på resan liksom. Ni var hydrated. Får man saltvatten i munnen? Ja, nu är vi här. Åh, jävla gud! Och det här känns inte... Whoops, doktor, tidigt tåg. Kanske lite trasigt. Alltså, många men... får bra. Jag får ett liv, det är det viktiga. Ja, vi överlevde faktiskt en tågkrasch. Får det är alltid något. Det ser ut som att ditt tåg ryker lite, doktor T, men du har nog tid för att fixa det, va? Oj, oj, oj. Ja, men... Ja, men vad säger ni då? Var inte vägen väldigt fin och liksom inte bucklig och sånt? Jag åkte ner! Alltså, det var väl okej tills man började drunkna, men... Nej, men det var ju bara uppfriskande skvätt liksom. Ah, det är lite såhär okay. Som Liseberg, du vet. Ah. Man får fan inte ha ett dåligt hjärta, alltså. Nej, men alla vi här i Syd har ett bra hjärta, så att det... Men hörni, det finns väl en bas mitt i en skog på X130 och Z700. Vänta, vart fan är det? I den så här blåa, prickiga skogen. Det är den jag har koll vart där. Men vänta, vad sa jag? 1000X? Nej, X120. Och sen Z700. Där har inte jag varit ens. Jag tror Piximil bor där och typ någon annan. Vad ska vi dra dit och hälsa på och säga till dem att åka med våra tåg? Ja. Mm-hmm. Vi drar. Säg inte någonting om vattnet till dem, okej? Okay? Det är rakt till. Kan jag kolla det? Jag tänkte på samma sak. Jag vet inte vad de gör så mycket mer skillnad. Ja, det kanske är att den behöver mer speed.
Ah. Eller? Ja, det ser ganska långsamt ut här, men jag vet inte. Det här, han har någon redstone-maskin här. Nej, den till. Det är ett party crush. Han har väl bara den där... Den här leder väl till vattnet, eller? Vänta, det är den robot på. Fan, han är ju väldigt kopplig med oss. Tappar ni vårt då? Nej, vi skulle bara absolut inte titta på lite information som vi inte har lite problem med själva för maskin. Ja, men vad fan, vi försöker bara snylta på. Jag undrade varför ni inte var hos oss alltså, på ganska länge där emellan. Nej. Vi bor ju på syd, vi samarbetar ju. Ja, det är ju bara fråga annars. Ja, då får ni gärna... komma hem till oss så är det... Ja, fan heller, jag tänker hjälpa någon annan. Okay.